Varför är du inte har? Varför är du inte har? Varför är du inte har? Jag har inte alltid rätt. Jag har inte alltid rätt. Jag har inte alltid rätt. Ni var båda berusade. Ni var båda berusade. Ni var båda berusade. Tom beter sig konstigt. Tom beter sig konstigt. Tom beter sig konstigt. Sluta rätta mig. Sluta rätta mig. Sluta rätta mig. Det är den 20 oktober. Det är den 20 oktober. Det är den 20 oktober. Vi är ensamma. Har. Vi är ensamma. Har. Vi är ensamma. Har. Du måste ha fel. Du måste ha fel. Du måste ha fel. Att stanna hemma är inte kul. Att stanna hemma är inte kul. Att stanna hemma är inte kul. Tom var renrakad. Tom var renrakad. Tom var renrakad. Lät Tom avsluta. Lät Tom avsluta. Lät Tom avsluta. Tom drunknade inte. Tom drunknade inte.
Tom, drunknade, inte. Dessa citroner är färska. Dessa citroner är färska. Dessa citroner är färska. Det går inte ihop. Det går inte ihop. Det går inte ihop. Vad skulle du vilja? Vad skulle du vilja? Vad skulle du vilja? Upprepa inte det. Upprepa inte det. Upprepa inte det. Detta är min fråga. Detta är min fråga. Detta är min fråga. De kommer inte att hitta dig. De kommer inte att hitta dig. De kommer inte att hitta dig. Tom ser trött ut. Tom ser trött ut. Tom ser trött ut. Tom rörde vid min armbåge. Tom rörde vid min armbåge. Tom rörde vid min armbåge. Lät oss äta middag. Lät oss äta middag. Lät oss äta middag. Tom var väldigt olycklig. Tom var väldigt olycklig. Tom var väldigt olycklig. Tom träffade Mary utanför. Tom träffade Mary utanför. Tom träffade Mary utanför. Det finns ett motgift
finns ett motgift. Det finns ett motgift. Jag ser något. Jag ser något. Jag ser något. Jag är inte upptagen heller. Jag är inte upptagen heller. Jag är inte upptagen heller. Jag är hemma nu. Jag är hemma nu. Jag är hemma nu. Tom packade sina väskor. Tom packade sina väskor. Tom packade sina väskor. Detta är en förbättring. Detta är en förbättring. Detta är en förbättring. Vi kan inte fly. Vi kan inte fly. Vi kan inte fly. Han flämtade. Han flämtade. Han flämtade. Ingen ryckte till. Ingen ryckte till. Ingen ryckte till. Han är en kedjerökare. Han är en kedjerökare. Han är en kedjerökare. Jag börjar bli hög. Jag börjar bli hög. Jag börjar bli hög. Ni smickrar mig. Ni smickrar mig. Ni smickrar mig. En gång räcker inte. En gång räcker inte. En gång räcker inte.
Jag vill helst inte gå. Jag vill helst inte gå. Jag vill helst inte gå. Tom lyssnar inte. Tom lyssnar inte. Tom lyssnar inte. Vi fick honom att gå. Vi fick honom att gå. Vi fick honom att gå. De åkte tunnelbana. De åkte tunnelbana. De åkte tunnelbana. Det har är inte riktigt sant. Det har är inte riktigt sant. Det har är inte riktigt sant. Var är Toms klocka? Var är Toms klocka? Var är Toms klocka? Var är honungen? Var är honungen? Var är honungen? Det är bara en formalitet. Det är bara en formalitet. Det är bara en formalitet. Tom är ingen låtskrivare. Tom är ingen låtskrivare. Tom är ingen låtskrivare. Jag kommer att gå ner i vikt. Jag kommer att gå ner i vikt. Jag kommer att gå ner i vikt. Jag sa ingenting. Jag sa ingenting. Jag sa ingenting. Barn behöver sömn. Barn
behöver sömn. Barn behöver sömn. Stanna bara hemma. Stanna bara hemma. Stanna bara hemma. Vi skildes åt. Vi skildes åt. Vi skildes åt. Tom kan inte laga mat bra. Tom kan inte laga mat bra. Tom kan inte laga mat bra. Kan jag göra det? Kan jag göra det? Kan jag göra det? Jag tycker verkligen det. Jag tycker verkligen det. Jag tycker verkligen det. Tom dök inte upp. Tom dök inte upp. Tom dök inte upp. Du har inget väl. Du har inget väl. Du har inget väl. Mina föräldrar var inte nöjda. Mina föräldrar var inte nöjda. Mina föräldrar var inte nöjda. Tom blev stenad. Tom blev stenad. Tom blev stenad. De ser ut som oss. De ser ut som oss. De ser ut som oss. Tom är en realist. Tom är en realist. Tom är en realist. Han studerar nu. Han
studerar nu. Han studerar nu.